Om du säger så kanske jag blir... Jag hatar när man säger till dig att jag är stressad. Nej, Noppikos är ett trevligt ställe. Det värsta är att vi skulle kunna klara det också. Ja. Det är sjukt om man kan tanka här alltså. Luft och vatten. Andra gången det här räddar oss. Mig. Räddar? Man kan inte säga att en bensinstation räddar. Det kan det väl göra. Om man vet om att den finns. Men jag visste inte den fanns. Men nu finns den här och den räddar oss. Vi visste att den fanns här. Ja, men nu är vi här i alla fall. Och... Satan, vad du? Ja, som sagt. Det var de har inga problem att ta betalt här, vet du. Det är kronorna också. Ja. Alldeles varmt. Mm, men det här är ett trevligt ställe. Vi är ute på Vishan, Noppikoski. Vishan deluxe det här. Nu är klar. Så åka vidare nu. Mot söderöver, Göteborg och Båstad. Det är rullskidsrace på lördag och Andreas är inte osugen på det. Nej. Det är nog bara nummerlappen tror jag. Har du tror det? Tänker jag. Ja. Fan, jag tror det. Då fär vi. Dåligt tryck. Så, då är vi i Spekeröd. Sista biten till Göteborg återstår. Vi väntar på bussen där som har fastnat i kör i Tingstadstunneln. Medan jag väntar så kikade jag och köpte en French hotdog. Fick man en skraplott på köpet. Den ska vi skrapa nu. Inte ens pengar på den. Två på cola. Två på spolarvätska. Så nej, ingen lottovinst idag. Nu hoppas jag att det går bra att ta sig sista biten till Göteborg och så tar vi det därifrån. Tidig kväll är det bålstyrka i Saras lägenhet. Lite lättare sådan för imorgon är det nämligen rullskidsrace. Långlopp, 57 km ska åkas. Båstad Mölle heter tävlingen som heter arrangemang av Ski Team Skåne och IFK Helsingborg tror jag det. Så vi kommer åka dit ner vid 12 imorgon lördag. Jag och andra i klubben härifrån. Köra racet som startar 3:30. Och sen ta sig hem igen helt enkelt. Det är som står på agendan. I alla fall staka 2,5 timme idag här och så bålstyrka på det nu då. Och ja, inte så mycket mer sen. Äta middag, ta lugnt, sova. Sen kan jag bara hoppa in här lite dagen före och ta läget. Men vi gör så här att vi stänger igen fredagen i med det här nu och så hoppar vi direkt över till
lördagen och då är vi i Båstad förhoppningsvis. Här har vi en, vet du. Tjenare för som viker. Hallå, hallå. Ja. Hallå, ja. Vad gott att se er. Tillsammans. Fan vad tag sedan. Ja, verkligen. Syns ju för banan, va? Ja, visst. Det ska nog kunna fixa. Det tror jag. Hoppas vi. Hoppas. Tjenare. Hej, hej. Ja, Samuel, vad tror du om det här? Jag tror det kommer gå skitbra. Ja. Det kommer gå skitbra. Var är vi ens? Skåne. Skåne. Båstad. Eller? Ja. Typ. Botten av Hallandsåsen. Botten av Hallandsåsen, ja. Vi är på väg upp. Ja. Nervös som fan. Ja, det är jag. Tror vi på det. Båstad Mölle som står på programmet nu då. 57 kilometer. Rull. Rull. 5 grader varmt. Väldigt varmt är det. Ja. Kortfattat. Ja. lite nervös. Pärlor i pannan idag. Ja. Inser just nu att mitt nummer inte syns med den här ryggsäcken på. Ja, det var det. Det var det. Vi har sitt. Det har vi faktiskt, så det får gå. Nej, men vi ska ut på att plocka ut låneskidorna så vi skulle börja värma lite här. Klockan är nu 8 minuter över 3. Start om 22 minuter. Så förhoppningsvis överlever man det här kalaset. Ja, men det är inte helt säkert. Med en bit 27. Tackar. Så då. Warm up begins. Ja ja. Börjar knyta ihop sig så att säga. Jag går in här Samuel, ska dricka vatten. Ja ja. Då börjar det bli dags. Vad tror du, Ulrika? Jag tror det här blir väldigt kul. Ja, för jag dig som står vid sidan. Det är väldigt fint publikväder idag kan man ju säga. Jag tycker att det ska bli fantastiskt kul att se er tävla igen. Det är kul att höra. Kör! Vi önskar oss själva lycka till. Yes, det gör vi. Så hörs vi sen helt enkelt. Härligt affär! Gott Carl! Fint jobb Carl! Ja, ja, ja! Det är bra ut med vatten, vatten! Härligt Carl! Kör, kör, kör! Ryggen är färdig. Jag är färdig. Blåser på händerna. Ingen aning var jag kom. Varm. Affe däremot. Kom två. Ja. Det är ändå rätt imponerande faktiskt. Ja, det var kul. Man var stark som fan, Stian. Och fick slita. Jävligt i sista backen. Ja. Den var dryg faktiskt. Sista backen. Ja, jag hade som galen kramp alltså. Sista 100 kilometer. Ja. Det är faktiskt rätt hänt i värme och långstak. Framförallt då med... Oj, här har vi... ...serviceteamet också. Ja. Och de som skött filmning, vätskelagning idag. Det var så jäkla kul. Ja. Ni är grymma. Ni också faktiskt. Bästa jävla servicen jag har haft någon gång, tror jag. Ja. Mycket bra, ja. Mycket bra. Då tar vi det här och går vidare bara. Ja. Ja. Ha det, kör då. Ha det, hej. Var någonstans?
kul, det är en fin bana. Riktigt fin bana faktiskt. Jävligt varm. Ja, det gillar du alltså. Det gick bra faktiskt. Jag duschar ju typ 14 gånger under racet eller ja. Det är gött. Ja, men inte tacka nej till det där. Vet du det är någonting? Ja, det gjorde jag. Hällde två flaskor på mig. Det var väldigt skönt. Egentligen är det lite dumdigt att tävla där mitt i sommaren. Och det var juni, det som är det jobbiga. Ja, men det är ju inte, det inte så kallt temperatur egentligen. 24 grader eller någonting, men det är ju... Man är inte van. Nej. Det är runt i 15 grader i Östersund och varit för varm liksom. Ja, men typ... Och så är det plötsligt drar man ner till Båsta. Matar 57 kilometer vid 24 grader och stekar med sol. Ja, så är det. Det är ungefär... Vad blir det? 35 grader kallare, varmare än det var på 3 milen Östersund. För att sätta det i perspektiv. Men nu ska vi lämna in nummerlappar på rasta här framme. Och sen ska vi börja leta oss hemåt. Jag lämnar en rapport på var jag kom sen. När jag vet var jag kom. Så tar vi det sen. Det blir vandestänare va Alva? Ja, det blir jag. Kruxet för mig är att jag inte orkar med i fartökningarna. Jag flyger av till slut, det blir lite ryckigt. Men förhoppningsvis kommer toppfart och explosivitet efterhand sen, när man tränar lite grann. Måndag morgon. Det är dags att dra igång en ny fartvecka här. Med skateintervaller i Delsjön upp mot Brudaremasten i planen. 6 minuter typ. Och så någon typ av vila neråt. Men i och med att den här veckan drar igång så tar också den gamla veckan slut. De innehöll huvuddelen Båstad-Mölle-racet då i lördags. De fortfarande har lite känningar från, men jag tror det ska bli bra. Det blir en kontrollerad A3-fart här på det här passet. Jag ska köra nu. Kul vecka nere i Göteborg, fint väder. Lugn och heller då nere vid vattnet igår. Här efter lunch drar du bär av upp till Östersund igen. Då jobbar och träna som vanligt. Men vi tackar för veckan som har varit. Så hörs vi nästa vecka igen.